Ja, nu känns det att det är vår på gång. Det blir ljusare och det blir varmare i Sverige och i Socialdemokratiska partiet. Karin och jag har fått frågan av valberedningen att kandidera som ordförande och partisekreterare i Sveriges bästa politiska parti. Vi har tackat ja för detta. Vi är glada och stolta över det stödet.